Välkommen till ett nytt avsnitt av Brukshypen här nu. Och jag vet, ni vill fortsätta se när jag gör avstämda rör på Tofasten. Men jag kör ju varannan vecka koncept här nu. Och den här veckan så är det Brukshypen. Och jag börjar med att tacka Vilgot. Han hade en, vad säger man? En skrotad 50 kubik ram. Så han var så jävla grym och skjöts så att han kapade av de här bitarna som är till kylan här fram. Och skänkte åt mig helt enkelt. Så tack så jävla mycket Vilgot. Du sparar mig många timmar. Så att det jag ska göra nu, jag ska blästra av de här. Så måste jag reparera den här lite för den är lite skev. För ramen där man suttit på har varit krockad. Han har köpt den billigt från skroten. Så att då måste jag reparera lite. Sen ska jag kapa av de här på Aerox 100 kubik ramen. Och svetsa fast 50 kubik motorfästarna här. Så måste vara lite noga också med att det blir rakt och fint. Så jag måste montera dit kåpor här på. Jag måste få på kylaren så kolla att alla fästen hamnar exakt där de ska göra. Så det inte blir snett och vint. Och som ni kanske ser så ramen har ingen färg. Jag tog mig friheten att köra lite off-cam och slipa bort för färg. Den är inte helt 100% färgfri. Så det ska jag jobba lite mer på. Sen ska jag slipa lite, få bort lite repor och sånt som det blir från stålborsten. Och sen blir det att förbereda allting som ska lackeras svart. Det är lite extra detaljer som ska blästras. Sen ska det hängas upp lite snyggt i taket och förberedas för lackering. Och det kommer inte bli lackering i det här avsnittet. För jag har varit sjuk de senaste 4 dagarna nu. Jag har varit hemma från jobbet. Så idag är det för mig tisdag. Och jag kommer inte hinna göra allt det här plus att redigera om det här ska hinna släppas på fredag. Så det här avsnittet kommer nog bli lite kortare än normalt. Men vill ni ha ett avsnitt på fredagar, då får det ta lite kortare. Så vi får se hur mycket jag hinner med. Och vi kör igång. Jag ska blästra lite och svetsa här. Så vi kör igång. Och här ser ni fästena som Vilgot har kapat av till mig. Och det är den här biten som saknas på 100 kubik ramen. Alltså just speciellt den här biten. Den här biten fanns. Så frågan är om jag ska kapa av här och sätta på den biten. Eller kapa av här på ramen och sätta fast den här. Jag tror det blir lättare att kapa den här rakt. Sen kapa motsvarande en bit på ramen och sätta fast den. Och det här är ju nedre biten av ramfästet för kylan och kåpan. Och som ni ser, det är av här, det är lite böjt. Så man måste massera till lite. Och sen, den här måste nog kapa av hela fästet på ramen och återanvända hela den här. För den andra, han satt ju så där upp och ner av en anledning. Men om 50 kubik kan sitta den så där. Så jag ska blästra av den lite snabbt, sen ska jag försöka massera till den här och laga den och kolla så att den är rak och fin. För nu är han sned. Förmodligen efter en krock. Men allt med metall går i lag och fixa. Så lägg lite krut på det.
Nu har jag kollat 10 gånger, 20, 100 gånger. Jag har jämfört med ramen som jag har där och måttat och kollat för att jag ska försöka få det så bra som möjligt. Men de måtten går inte lite till 100% för att det är smalare rör på mopperamen. Så jag kan inte måtta mot röret direkt för jag vet inte. Det måste förmodligen måttas från centrum av röret för att det ska bli korrekt mått. Så jag hoppas det blir bra. Jag kanske inte ska helsvetsa den här. Kanske bara punkta fast den lite lätt. Och sen montera på kåpor för att vad säger man? För att få det att se ut som i verkligheten ser man alla kåpor gå på. För som kåpan ska ju fästas i den här också. Och om jag typ helsvetsar, lackerar det och sen sätter på alla kåpor och att det inte passar, då blir det jobbigt läge för mig. Så att jag punktar fast den lite lätt. Sen slår jag på lite kåpor och ser hur pass illa det passar. Förhoppningsvis blir det skitbra. Men som sagt, det här är inte gjort för kylare. Så därför jag måste svetsa om lite och bygga om. Men ja, det som är det roliga. Ja, verkar se ut som att det passar. Visst, nu är det rangligt att ha sig, men det är ingenting som jag kan se som tar emot eller som linjerar dåligt. Om vi bortser från att ingenting är åtskruvat nu. Så att det blir nog skitbra det där. Nu kan jag helt svetsa det fästet och få det här klart. Och tyvärr måste jag avsluta det här avsnittet. För som då, det kommer inte bli lika långt. Och sen tanken var att jag skulle hänga upp grejerna här för lackering. Men det kan jag inte göra om jag ska fortsätta med pipan på Tufas där också till nästa fredag. För då måste jag upp han här igen och ja, jag kan ta om alla grejer hänger i vägen. Så förhoppningsvis så kör vi lackering om 2 veckor. Då får vi se om pipan är klar. Jag vill inte hålla på att måla och svetsa samtidigt. Kaboom! Så jag har i alla fall med att fixa fästena här nu. Återigen, tack Vilgot för att du skänkte fästena. De har varit faktiskt helt okej. Så får vi se när alla kåpor på plats ordentligt. Om det passar. Det hoppas jag, för annars blir det jobbigt för mig. Men ja.
har inte mycket mer att komma med nu, så köp mina merch, ni som inte har gjort det, och stöd mig gärna på Patreon och skänka typ 10 kronor i månaden. Alla pengar hjälper, det som jag sagt förut. Och tack för att ni kollar på det här. Jag hoppas det inte varit allt för kort så att ni är missnöjda. Men ja, det blev så den här veckan tyvärr. Så fortsättning följer sen till nästa fredag om 2 veckor gällande den här. Ha det så bra!